Ingen visste vi vad kärlek var förrän lilla Dagny kom till stan. Rätt långt in i säsongen dök det plötsligt upp ett rockabillyband från Karlskrona som tolkade Ove Törnqvist. Och då hände det någonting i dansbandskampen. Dagny, kom hit och spill. Det som var lite lustigt var ju att när The Playtones spelade första gången så blev det samma känslomässiga effekt hos mig som när Lars Christers gick upp på scenen. Alltså det var någonting annat, det var helt annorlunda. Det var lite otippat och det var, jag kan garantera att det var ingenting som vi som gjorde programmet trodde egentligen skulle ha någon framgång. Vilket drag det är! Strängnäs har börjat koka. Det känns verkligen som man är åkt tillbaka i tiden till 60-talet. Jag säger bara wow! Tack så mycket. Ni är helt outstanding. Ni är grymma musiker. Och hade jag fått bestämma så hade det varit i final med en gång. Jag har ju suttit och undrat ända sedan starten, kommer det något nytt Lars Christers i år? Det vill säga ett band som bjuder på väldig dansglädje, mycket charm och ett otroligt sväng. Och Gud hör bön, ikväll har vi svaret. Wow! Men, vad vilka, wow, vilka hedersbetygelser så här långt. Var det dags att berätta vilka två band som skulle göra upp i den sista duellen? Här står det. Jag vet. The Playtones! Titanics! Det hela skulle komma att avgöras med en tolkning av Lars Christers vinnarlåt från 2008, Carina. Och är det några som vet vad en vinst i dansbandskampen kan innebära så är det givetvis Älvdalens egna älsklingar. Vilket otroligt år som är. Turnerar hela landet och träffar mycket alla underbara människor och ja, alltså på Skansen var ju den där milstolpe. Så, ja, nej. Ja. Så det är spännande att se ikväll vilka som vinner. Och höra versionerna på Carina, det ska bli roligt. Fyra gamla kompisar på väg mot äventyr. Vi har bokat flygbiljett och en hyrbil som har dyr. Dansbandskampen 2009 har en vinnare. Sveriges bästa dansband heter The Playtones! Men nu är det alltså dags för en ny spännande säsong. Det här är bara början. Och ikväll, nu har det precis varit final. The Playtones vann. Vad har du att säga om det? Jättebra. Jag tar inte åt mig så mycket annat av äran än att det var jag som övertalade dem att söka till dansbandskampen. Vi är från Blekinge, de och jag bor där nu sedan några år tillbaka. Och de var väl lite tveksamma i början, men och då är det så roligt, för det är så många som säger då, men det där är väl ingen riktigt dansband. Ungefär som att man måste köpa en licens och bli dansband.
eller bli auktoriserad revisor, så blir man ett auktoriserad dansband. Men Playtones visar ju att det svänger ju som satan när de spelar. Jättesvårt att sitta still. Och det är ju det viktigaste, att man ska inte sitta still till ett bra dansband. Sen om de har spelat i 100 år eller i 5 år eller har gjort något annat innan, spelar ingen roll så länge det svänger och de har rötterna i dansbandsjorden, och det har Playtones. Det har de verkligen. Och med den sammanfattningen från dansbandsexperten Thomas Dytken så säger vi hej då för den här säsongen. Och god jul och gott nytt år. Vi ska dansa nu. Och så dansar vi. Ja, här får du micken.